var slagen, det var dags att gå ut. Krogen stängde, min ölen var slut. Jag var lite på fyllan, men vad jag väl det för? Jag vet ju att livet är som det är. Hon sparkade ut mig för någon månad sen, men ändå så vill jag ju vara hennes vän. Hoppas att allt ska bli bra någon dag, för jag vill ju att livet ska vara som det ska. Jag vandrar här ensam i månens sken, med mina tankar och timman är sen. Undrar om jag någonsin hör hennes röst säga att vila dig här mot mitt bröst. Jag bara undrar. Det kändes mitt huvud så tunt. Nu får jag jävlar i mig ta det lugnt. Men efter lunch mådde jag ganska bra. På kvällen var jag återigen tillbaka till krogen och se om det finns söta och trevliga ensamma kvinns. Men kvällen den blev som så många förut, ensam jag gick innan pengarna tar slut. Jag vandrade ensam i månens sken, med mina tankar och timman är sen. Undrar om jag någonsin hör hennes röst säga att vila dig här mot mitt bröst. Undrar om jag någonsin hör hennes röst säga att vila dig här mot mitt bröst. Jag bara undrar. Jag bara